lite, höj lite grann. Jag brukar ha så här högt så det är något annat som är fel. Ja, men det kanske är fel på min säkra då, eller? Ja, men kan du inte testa? Går det att höja den lite? Ja, men jag är på högsta nu, du ser ju. Ja. Ja. Jag vet inte vad det är. Det känns som att det är något som saknas, men jag vet inte riktigt vad. Det som är så konstigt, men jag fick bara som en så här men det är, känsla av att det var det. Det är andra bandet. När man har flyttat om någonting. Ja. Ljudbilden är helt ändrad. Nej, det måste vara så. Ja, men vi kör. Vi får testa igen helt enkelt. Vi kör igen. Som känns annorlunda faktiskt. Ja. Det är ju massa konstigheter. Det saknas bärs och det är liksom saker ligger där de ska vara. Jag tycker gitarrljudet är så tunt liksom. Ja. Det känns nästan som att det var en extra gitarr innan. Ja, visst gör det. Ja. Som att vi var fyra medlemmar. Eller hur?